Hej! Jag gillar att odla tomater och jag tycker de har många tomater. Så när jag tjuvar tomaterna, tar bort de här små, små skotten, då ställer jag dem i vatten som den här eller jag sätter den i en kruka i jord på en gång. Och som ni ser så bildar tomatens stam rötter ganska fort. Vill ni ha ett tips för hur man får många tomater? Då är en grej man kan göra är att ta bort bladen längst ner på tomaten också när den är i jord. På så sätt så får tomaten mer näring till att sätta blommor och då får man fler tomater.